Det är många av oss som träffar våra framtida partners på internet eller sociala medier. Men den blinda längtan efter kärlek kan också ödelägga liv speciellt om man har otur och hamnar i klorna på så kallade romansbedragare. Det här vet vår nästa talare väldigt mycket om. –för Hon och hennes kollega, som tyvärr fick förhinder, hon skulle också ha varit här och, och talat egentligen. Det här vet vår nästa talare väldigt, väldigt mycket om, för hon har skrivit en bok om det här. Välkommen hit, Beata Hansson. Tack så mycket. jag tänker att vi slösar ingen tid, utan du kör igång, och så kommer jag tillbaks och ställer lite frågor efteråt. Det låter fint. Jag tänkte på just det här polisen Jan Olsson har sagt till oss. Nu har vi fått ganska mycket hårda tips av honom, men nu tänkte jag prata om de mer mjuka tipsen som vi behöver ha när, när det går in i vårt innersta, när det allra mest sårbara vi har drabbas, och det handlar ju om romansbedrägerier på nätet, och eh, det har ju blivit så pass vanligt att det har fått en egen brottskod, och liksom andra bedrägerier så ökar det stadigt, och eh, frågan är varför, eftersom nästan alla pratar om det, och vi, vi, vi är rätt medvetna om det, men ändå så, så drabbas vi, och eh, även jag och min kollega Anna-Sara Feier trodde ju att det här var någonting som inte drabbade så många eftersom varningssignalerna är så många. Men så i, i slutskedet av ett bedrägeri kom vi in i en närståendes liv och vi fick eh, helt enkelt komma in i hennes liv när katastrofen höll på att bli ett faktum, vilket den senare blev. Eh, och det här drabbade oss och henne och i alla i hennes närhet ganska hårt, men eftersom både jag och Anna-Sara Fayer är skrivande personer och jag har skrivit böcker förut om olika typer av kriminalitet så, så beslöt vi för att vi skulle eh, rekonstruera historien för vi ville så gärna förstå vad är det som gör att vi blir drabbade av en sån här... Eh, eh, känslig sak som vi borde... Eh, vi borde vara så varsamma eh, just i de här lägena där vi är som sårbarast, men, men det är vi inte alltid. och eh, Just därför så rekonstruerade vi historien om Iris. Och, eh, det gjorde vi i den här boken och då gjorde vi som så att eh, Anna-Sara skrev Iris historia från början från det här första meddelandet på Messenger. Och eh, och så, så följde vi henne under sin vardag. Och Iris, Iris ska jag berätta också att hon är nog en, en ganska vanlig människa. Inte en jätteensam människa. Hon var enka i 70-årsåldern. Ett rikt socialt liv. En, en kvinna med huvudet på skaft, skulle man kunna säga. Som, som ofta träffar folk och pratar mycket med folk men inte jättevan vid Facebook, och, eh, som hon nyligen hade skaffat. Och när hon då får det här messengermeddelandet som ett ganska vanligt sätt eh, av de här eh, profilerna att söka upp sina eh, offer eh, så blev hon ganska... Först blev hon bara road men det dröjde inte länge innan hon blev smickrad, innan hon började känna vänskap eh, Alltså det, det, det tog kanske, Det tog inte så många veckor innan hon tyckte att hon hade fått en väldigt nära vän. Och... och det, det, det ena gav ju det andra. Hon hade, det, han gick ju efter amerikansk tid, så att det blev må, många nattliga samtal och hon ställde ju om klockan helt efter honom vilket gjorde att hon inte egentligen hade någon tid för sina vanliga kontakter. Och det här är ju också så de jobbar lite grann. De, det är som ett misshandelsförhållande, ungefär, de ramar in sin, sin person. De ringar in henne, så hon varken har tid eller lust att eh, kommunicera med sin nära familj. Så att, eh, och det var precis det som hände här. Hon hade fullt upp med att, eh, med att prata med en person som äntligen lyssnade på henne, som äntligen bekräftade henne. Och, eh, och det var väl först när hon började prata ordentligt med någon som hon förstod att hon egentligen var en ganska ensam kvinna. Trots alla sina vänner och trots barn och barnbarn och bullbak och eh, julfirande så var hon inte viktigast i världen för någon. Och Nu blev hon plötsligt viktigast i världen. Och den här personen som hon fortfarande inte hade pratat i telefon med eh, utan bara dessa textmeddelanden på antingen Google översatte eh, engelska eller, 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 antingen fick hon översätta det han skrev men ibland så hjälpte han till genom att översätta själv. Så att de, de kom extremt nära under de här veckorna medan han, han bidade sin tid. Jag säger han, för jag har ju egentligen ingen aning om vem det var. Men eh, under tiden som vi berättar den här historien om Iris och hennes nya vänskap så, så går jag åt sidan och blir reporter, för jag börjar ju liksom... Anna-Sara också också hur sjutton kunde det kunde ha gått till. Hur kan hon ha gått i den här fällan? Så jag började ju intervjua personer som exempelvis polisen Jan Olsson. Jag intervjuade präster, beteendevetare, biståndshandläggare anhöriga och samlevnadsexperter banker... Vi började ringa in alla som kan komma i kontakt med en, med en person som är drabbad av det här för att lite förstå vad det är som händer. Och jag intervjuade även en biolog om, om vad är det som gör att vi vill vara kära. Vad är det som gör att vi blir nästan som blinda när vi är kära? För det här är ju naturligtvis här skon klämmer för att det, vi vill så gärna att det ska vara sant. Och det, det gällde ju även för Iris. Hon ville att det här skulle vara sant. Och eh, även, även när varningssignalerna kom, när frågan om pengar kom. Det är inte alltid är frågan om att låna pengar. De, de kan klä in det i att Oj då, nu det. Nu skulle jag flytta mina möbler till Sverige eh, eftersom jag ska flytta hit till dig och, och de fastnade i tullen och det kostar hundratusen. Alltså, det, det kan komma lån som inte ser ut som lån utan de klär in sina pengarförfrågningar. Men med Iris så var det, det var trafikolyckor och det var, det var lite o, olika saker som ändå är ganska ty, typiska för den här typen av bedrägerier. Vi tror att den här personen som, som träffade Iris är en... Det, jag, jag vet inte riktigt om jag kan säga det här till 100 procent, men han, han följer det mönstret som att han sitter ner i Västafrika i ett litet eh, internetcenter där han sitter med sina kompisar och kollegor och ser det här egentligen som ett jobb. Det är många, många studenter, många ganska unga killar som gör här medan de väntar på ett jobb och det är inte helt sanktionerat vare sig i Ghana eller Nigeria där det förekommer som mest, men, men det är samtidigt en väldigt stor del av bruttonationalprodukten så att jag kan ju tänka mig att polisen ser lite mellan fingrarna på vad de här killarna gör som, eh, som har smeknamnet Yahoo Boys just i Nigeria och, och Sakawa Boys i Ghana, tror jag. Så att det är en, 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 en väl dokumenterad företeelse men samtidigt som, som de nog låter det gå. Och, för, och, och de verkar som att de är flera den här mannen som uppvaktade Iris, han var säkert flera personer för de är väldigt ihärdiga. De vet att det är ihärdighet som gör att man liksom låses in i deras verklighet. Och, och det, var, det var ju det som hände Iris, och hennes barn började ju undra. Men Iris tystnade, och barnen tystnade också, tror jag, lite. Så att Iris hon kunde fortsätta. Hon kunde ge ut sina pengar eh, pö och pö och pö ända tills de var helt slut. Och Då hade hon dessutom en skuld hos Kronofogden på 300 000. Och det var då hon eh, avslöjade sig för att hon bad sin son att följa med henne till banken för att, eh, för att låna nya pengar. Och eh, Sonen upptäckte plötsligt att det fattades en massa pengar. Och då kommer nästa otroligt tragiska, tragiska sak i det här. Det är att, att man ljuger för sina anhöriga. För det här med eh, att bli kär som äldre kvinna i en man som kanske berättar själv att han är rätt mycket yngre. Det är en otrolig skam med det också. Så att, eh, skammen i att tro att man är uppvaktad, det är kanske det som är det mest sorgliga av alltihopa. Och, och i det fall, som vi har följt närmare så så blev det extremt sorgligt, hon kände en stor skam och, eh, och, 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 och även för sig själv. Hur kunde jag vara så dum att jag trodde på det här? Eh, en sak som, som jag ska tillägga det, det är att nu pratar vi bara om kvinnor i den här boken men jag tror jag tror verkligen inte att de är eh, överrepresenterade men kvinnor kanske är mindre eh, mer benägna att anmäla det här för polisen Även om vi då vet att uppklarningsprocenten är extremt låg, speciellt om det är utanför Europa. Så att och även i Iris fall så, så gick det inte så bra utan hon hamnade hos Kronofogden. Hon fick en skuldsanering under fem år. Barnen var tvungna att försörja henne och det som nu har det ju gått en tid. Men det som jag vet, det är att, att barnen har inte så svårt att förstå det här med pengarna eller att hon att hon trodde att hon, var, att hon var uppvaktad av en man som var attraherad av henne. Det. det svåra är att hon, att hon faktiskt ljög för barnen. Och det, blir som, det blir nästan som en kasinogrej. Att hon ville så gärna tro att det var på riktigt så att hon lyssnade inte på barnen när de bad att få till hjälpa henne med bildgoogling eller att kolla en hemsida som han hade visat henne. Då lyssnade hon inte på barnen, för hon var så orolig för vad de skulle komma fram till. Och det värsta var att till slut så kom de ju fram till det som, som, som hon hade befarat. Och då, då sa hon Men nu, då åker jag själv till Afghanistan och hämtar de där pengarna. Och de, och då, då förstod de att hon förstår inte att det här inte ens är en person utan det är bara en profil på Facebook. Och, och för hennes del så blev det eh, en rejäl chock att... Eh, och jag kan ju tänka mig att man aldrig riktigt repar sig från att eh, vara bedragen av nåt som kanske inte ens är en människa, utan kanske flera. Människor. Och människor. I framtiden kanske till och med i, inte ens är riktiga människor, utan en AI-person. Så, så Det var eh, egentligen det som, som jag tror blev det absolut sorgligaste i hela den här historien. Men... Eh, det kommer vi också berätta i boken, att även den sorgligaste historia kan sluta bra. Eller, den slutar inte jättebra, men hon mår ganska bra idag. Hon har kontakt med sina barn och barnbarn och livet har börjat om för denna snart 80-åriga dam. Ja, jag har nästan spoilat hela boken nu. <laughs> du känner dig klar? Ja. Ja, stort tack. Jag fastnar så hem, himla mycket på det här, att det inte, man inte bara drabbas ekonomiskt utan det här psykologiska traumat och hela raserandet av tillit in, inte bara till sociala medieprofiler, utan kanske till, till alla personer i, i framtiden. Va, vad säger du om det här själv? Va, vad sätter hon för ord på det? Ja, hon sätter nog inte egentligen några ord, för att det här är ingenting man pratar om. Det har blivit det man inte pratar om, elefanten i rummet. Eh, och, och, det, och Det handlar nog om den här skammen som jag tror är en av de tyngsta känslor vi människor kan ha. faktiskt. I, i eran, er, ert författande av den här boken har ni, vet ni, har ni hittat någonstans där de här personerna kan hjälpa eller vända sig för, för att få hjälp? Eh, ja, det, fi eh, det finns en, en, en romansbedragen kvinna som vi faktiskt också intervjuar i boken som har startat... När hon blev romansbedragen så startade hon en sida som heter Stoppa romansbedrägerier på nätet. och Det är även en sida som polisen hänvisar till nu. Så de, de är väldigt bra på att ge hjälp, och st stöd och, och råd. Eh, men annars... så så är det de anhöriga som är bästa hjälpen. Vi får alltid höra att vara liksom var nyfiken, fråga när någon är kär, man ser det på dem. Man ska vara frågvis och nyfiken. De här historierna dyker upp också i media tidsamtätt. och, och jag vet inte hur det är med dig, men jag har i alla fall diskuterat det runt middagsbord, och nu jobbar ju jag delvis med säkerhetsfrågor. Och, men en, en reaktion som jag oftast får från, från de man pratar med, det är så här att men hur kan man vara så dum? Hur kan man bli kär i någon som man bara eh, chattar med på sociala medier? Men vad, vad säger personerna ni pratar med? Vad är det som, vad är det som gör att man blir kär i de, i de här? För att få svar på den frågan så gick jag då till en biolog och så frågade jag honom hur kan vi bli kära i ett foto? Och, och Det är egentligen inte alls konstigt, sa han, för att det är... En kombination av olika intryck som vi ibland kanske skapar själva eftersom vi, är, vi står i beredskap för att bli kära kanske just då. Har ett litet öppet fönster till, av, av någon anledning så att vi vill så gärna tro eh, på de intryck vi kanske nästan själva skapar. Mm. Hur, hur vanligt är det? så? Här? Vet, vet ni någonting om det? Hur många är det som drabbas årligen till exempel? Alltså, eh, när vi började skriva boken så var det ungefär 80 i månaden och jag tror att första halvåret i år så var det 120 i månaden, i alla fall en betydande ökning. Mm. Som anmäler. Sen är ju mörkertalet extremt stort. Mm. Att om om skammen är så pass stor så antar jag att mörkertalet är jättestort. Ja. Och det är därför det är så bra att få prata om det här. Jag har pratat om det här för, för många äldre personer just bara för att lyfta att, att det, är, det är inte något som drabbar vissa, utan det är något som kan drabba alla som har det här fönstret lite på, på glänt en dag när man känner sig ner och är ledsen och behöver sällskap. Mm. Stort tack för att du kom hit eh, och berättade om den här boken. Tack så mycket. Och du tack. kommer ju såklart också och även Anna-Sara, även om inte hon inte kunde komma ni kommer ju också få en fri biljett till internetdagarna såklart. Tack så du ha. Tack själv. Tack.